God morgon! Vänta, jag gör om det. Jag ska inte vara så nära. Så. God morgon! God morgon, god morgon, god morgon världen! Här kommer jag! Oj, vilket eko det är. Borka. Hjärtligt välkomna ska ni vara till dagens avsnitt där vi kör blind dating. Här kommer sitta tjejer som ska blind date en kille som sitter bakom det där skyddet. Och killen som kommer sitta på andra sidan idag, det är Andreas, en TikTokare från Malmö. Ja. Nej, det är inte. Det är Niklas, det är du. Ja. Du ska blind date idag. Det är du som ska sitta där. Ja. Här är det, här är ju så bra pranks. Vi prankar. Först tog vi dig där med husbilen. Ja. Sen åkte Niklas på det. Ja. Snart kommer ju han in igen med en yxa och hotar Niklas. Just det. Ja. För det är hans brudar. Manu. Exakt. Vi ska reagera på det här. Ja. Vi har ingen aning hur blinddejtandet har gått för Niklas. Nej. Anton som hjälpte till att filma här. Han har klippt ihop det här som ett utkast och vi ska se hur fan det går. Du och jag, Lukas, vi gick in och masturberade i ett annat rum. Ja. Vi såg ju inte det här. Nej, vad fel det blev. Jo, men på varandra. Det här får vi ändå säga, det är ju lite five-ish grej och vad heter de? Sidemen. Ja. Men vi hakar på det. Ja, ja. Vi testar. De är så jävla grymma på det så vi testar. Fucking copycat alltså. Kolla Niklas reaktioner. Vi skojar. Nej, Niklas. Ja. Alltså Niklas är en singel. Det är kul att Anton har klippt in den här musiken för det är som att Niklas aldrig träffat en tjej hela sitt liv. Det lät som Jönssonliga. Ja, men är det inte också lite som att han blir jätteglad och tåraglad? Ska jag? Ja. Köp en bil, Niklas. Behöver dejta. Ska jag gå på blind date? Vet du vad roligt är? Niklas har varit med och skrivit frågorna. Vi måste ha riktigt sjuka jävla frågor. Och jag sa ja. Jag ska inte säga vad jag sa. Så Niklas, du kan slå dig ner där. Anton kommer snart komma och filma allt där. Vadå, så? Ja, det kommer komma massa tjejer och så sitter här så ska du dejta dem. En av de här kan vara din framtida fru, Niklas. Jag är ju tänkte säga. Sätt dig där. Ska jag göra det här? Ja. Jag svettar, det ser nu. Ja, så här kommer det funka här ju. Du ställer ju de här frågorna. Kolla Niklas ben, det bara studsar. Kolla. Och sen så baserat på deras svar, det som är sämst, så säger du nej, nummer tre, ditt svar illa inte jag. Försvinn. Så skickar du ut henne. Den finns en kvar. Och henne måste du gifta dig med. Ja. Yeah. Vad har du gjort? Vad är det som står tog? Det är för ett tag. Han kunde inte hålla sig. Det är som står tog krunka. Men han gjorde nog det. Nu kommer brudarna. Jag måste bara vad hände där? Du pissade. Här kommer brudarna, ja. Här kommer de. Jag orkar inte. Han kunde inte hålla sig i 3 minuter. Där längst ner sitter ju Annie. Kanske ni känner en från TikTok. Mm. Också från Kungsbacka. Mm. Det är Niklas också. Jag heter Pamela. Jag är 20 år gammal och bor i Stenungsund för tillfället. Hej, Vanessa, 22, från Alingsås. Caroline, 24, från Helsingborg. Denise, 22 år gammal, från Helsingborg. Ellen, 24 år, bor här i Göteborg. Vilma, 23 år, kommer från Gävle, men bor i Göteborg. Angelica, men mina vänner säger Angie, 22, är från Alingsås. Hanna, 20. Angie? Det säger väl ingen. Säger de Angie? Kompisar, är inte det lite jobbigare att säga? Jag brukar kalla Jolie det. Ja, men Jolie? Angelina Jolie. Angie Jolie. Ditt ex. Hon från Tranemo, va? Nej, Ambjörnar. Ljungsarp. Inom flyttet har du gått. Från Stenungsund. Och Annie, 23, från Göteborg. Okej, okay. Ska jag ställa första frågan? Hur ser vår första dejt ut? Det var en väldigt bra fråga. Aktivitet, gärna hitta på någonting. Sedan kanske gå. Varför ser Niklas så jävla arg ut? Det men kolla. Det här är ju inte en taggad dejtare. Det ser ut som att han bara, ta en tjej. Aktivitet. Vet du vad roligt är? Jag tror att Niklas har bestämt sig för att han ska vara hård från början. Jag vet inte vad det är. Ja. Du håller käft. Vad sa du Niklas? Niklas sitter där utanför paniken. Hon är fan bitit sönder byxor. Nej, han har tagit med sig en av brudarna hit till kontoret nu efter de är tillsammans. Hon är helt galen, hon har bitit sönder en byxor. Har hon bitit sönder byxor då? Angie? Hon bara hoppar runt. Nej, men försök låta henne vara. Åh jävlar. Men det är alltid så i början av förhållandet. Men du, vet du vad? Var det Angie han pratade om? Ja. Åh jävlar. Nu har jag ställa bitit sönder. Ja, man kan inte låna ner sig. Gå äta.
Det var typ det jag hade att ge. Jag skulle säga att vi sätter oss på en bar. Och sen så kör vi en blåvit match på Ullevi. Sen så efter det kanske om ja, det är lite feeling så kanske man drar ett hotellrum. Var lite gett eller så. Va? Vad sa du? En bar blåvit och sen hotellrum. Lite kött på ett hotellrum. Vem fan? Vilken jävla dejt. Ja, vad menar du med det? Nej, men hotellrum, är inte det bäddat? Ja, de har ju bäddat här. De är bäddat. Vad bryr du om när det är bäddat? Nej, men det är väl bäddat för sex? Så, ja. Men hotellrum, finns det platt tv? Det brukar vara två kunder. Det är ju bäddat för det. Liksom. Hotellrum, då är det bäddat. Det är väldigt rakt på, om man säger så. Jag har aldrig bott på hotellrum. Har de bäddat det, eller? Är det lakan och allting då, eller? Blåvitt och sen, jävla vad hon körde på där. Vet du vad jag tänker också? Du måste ha ett bra budget på den dejten. Mm. Alltså det är ju flera tusen som går där. Jag skulle säga att... Han är skeptisk. Blå i hotellrum. Och sen har alla blivit nistiga sig. Jaja, det här vi kör. Att vi spelar paddel eller bovlar. Och sen ut och äta, men det blir inget hotellrum först. Okej, nummer 4. Vi skulle sätta oss på något schysst tak, ta en bira och kanske spela biljard efter, casual liksom. Nummer 5. Jag tycker att vi går till någon god bar och Är de alkoholister? Vad är bunten? Varför ser du ut som Niklas? Du skjuter sig själv i huvudet varje gång de sa det. Han är bakför. Han vill inte prata om alkohol. Men varför ler han inte? Det här är ju jätteglad. Han är nervös. Titta bara. Han är nervös, ja. Mm. Ja, han svettas. Eller är det här Niklas när han är glad? Han är glad. Ställer drinkar till varandra. Det är lite kul att se vad man har för drinksmak första dejten, tänker jag. Nummer 6. Jag hade nog kört på en... Drinksmak? Alltså, jag beställer Bloody Mary till dig. Ja, men det är inte så att det är en aj... Eller det är väl ingen... Det finns ju inte... Då får du vara riktigt sjuka drinkar. Ja, det är så om någon drar i sig 10 Long Island. Då kanske man är så här, du vet vad, du och jag. Men om någon... Om någon tar liksom väljer att ta en gin tonic eller en rom och cola. Nej, alltså jag drinkar in. Va? Det är fullt. Jag drinkar bara om det finns bäddat. Nej, jag dejtar inga tjejer som inte dricker Jägermeister. Nej, det är sant. Jag är fan tvärtom. Dricker inte Juluka. Ja. Oj, vad tur att du hade locket på, Kalle. Oj, jävlar. Oj, vad det. Då hade Lukas behövt städa här. Ska vi låta det gå lite nu? Ja, nu fan har vi paus. En gruppdejt med någon av mina kompisar och någon av dina. Antingen gått ut och satt lite drinkar och kanske gått ut på klubben. Om inte så hade jag nog... Hade jag kunnat tänka mig att köra lite tennis, typ paddla eller någonting kanske. Jag hade nog kört typ något sjukt så med lite puls, lite Liseberg, escape room. Alltså något skitkul. Ja, 8. Det är ju förutsatt då att det är sommar, men jag tycker om att bada. Så alla är göteborgska. Gillar att bada. Hem och kolla en skräckfilm. Nummer 9. Jag hade nog sagt en klassisk barrunda. Bara gå runt och testa olika barer och olika drinkar. Det får ju vara alkohol inne bland. Ja, absolut. Okej, okay. Av de här då, vilken passar det bäst? Mig? Ja, alltså första dejt liksom. Nummer 22. Jaha, jag tror du menar vilken tjej. Nej. Jag gick i den här. Jag har smörgåsbord framför dig. Vad tar du? Nej, men vilken dejt tycker ni låter? Nej. De har ju sagt vilken första dejt de vill gå. Aha. Vilken första dejt tycker ni låter trevligt? Aha. Alltså, jag tyckte ju blåvitt hotell lät ju nice. Ja. Vet du vad jag? Annis är dig att man tar med polare. Ja. Det, jag tycker det är ett toppen. För då är det också lite så här. Då blir det inte så bara, det är du och jag här nu. Utan då är man ett gött gäng. Jag kan garva med min polare och de kan garva lite. Och så, du vet. Det är en toppen idé alltså. Jag gillar ju det med hotellrummet. Du var ju den. Nej, det är bara som en nybäddad säng. Ja. Är du bäddat? Så en klassisk pubrunda typ. Jag har fråga då. Jag tror det var nummer 3 som sa bovla. Stämmer det? Jag är skitbra på det. Jag har inga andra frågor tror jag. Nummer 4 sa biljard. Biljard, okej. Okay. Ja men det är fine. Vad hade du själv gjort på första dejten? Det beror på människan jag träffar, men helst gör man ju en aktivitet. Inte bovla dock. Det hatar jag. Då börjar jag med att skicka hem nummer 3. Bovla. Nummer 4. Nej men från Helsingborg. Hon har alltså tagit bilen från Helsingborg. Niklas skickade ut henne med huvudet för henne. Jag tror det var jag som fixade henne. Hon var så jävla taggad. Hon var nog den som var mest taggad i konversationen. Det här ska bli så jävla kul. 7 timmar i bil satt hon. Och var med i 3 sekunder. Mm. Sen skickade han ut henne bara för att hon råkade säga bobbling. Tack ändå. Ja, och
Fan, Lukas, du gillar ju bobbla. Ja. Vad gör vi för då? Men du spelar, du gillar för bobbla. Ja, men bobbla bara. Alltså bara bobbling. Ja, ja, det kan vi göra. Mm, mm, ja. Mm. Nej, jag menar inte att du ska bobbla med henne. Ska du bobbla med henne? Ja. Jaha. Hej. Hej. Ångrar du ditt val? Nej, det gör jag inte. Men vi kör nästa. Vad i helvete, Niklas? Kollade på hur han kör. Han kollade uppifrån och ner så. Nej, jag tror inte det var meningen. Han gjorde typ så här bara, du vet, han tänkte till. Ja, det är det här jag menar. Jag tror Niklas vill vara lite hård här. Mm, det är bra. Mm. Det är jättebra. Mm. Han, men, det är fan bra. Men det är lite, lite stelt va? Nej, för fan. Nästa. Dra din bästa raggningsreplik. Åh, fy fan. Jag säger bara en basic, okej, okay? Men ge mig en annan chans på nästa rond. Nummer ett här. Är du Google? För du är exakt allt jag söker. Okej. Okay. Ja, det är typ alltså, när jag raggar, det är mest bara så här ögonkontakt och typ bara så här. Hej, vad fin du är. Vill du kanske ha shot? Vad sa hon? Var det raggning? De är ju för söta. Hej, vad fin du är. Kan få en shot. Det var ändå lite roligt. Ja, jag tänker, fin du är, vill du ha en shot? Det kan man inte göra överallt. Fast vänta nu då, säg att du är singel. Någon kommer fram till dig och söker sig. Hej, vad fin du är, vill du ha en shot? Man hade ju bara, ja. Ja, det hade ju lätt funkat. Ja, ja. Det är ju skitskärmigt. Ja. Hej, vad fin du är, vill du ha en shot? Ja. Och när hon beställt in två, en till mig, en till henne, skallar henne, tar hennes shot också, så jag har fått två shotar gratis. Men när i världshistorien har en tjej gått fram till en kille och sagt, vad fin du är, vill du ha en shot? Händer det på riktigt? Nummer två har gjort det massa gånger. Tror du det? Ja, det kan nog hända ofta. Men det känns som att det gör mig om man är rätt packad. Oh, jag hade varit så, alltså hade jag varit singel, jag hade varit sämst på att ragga. Otroligt dålig. Ragga på mig en gång. Okej. Vi, det är vimmel nu då. Sitt där. Jag är bartade. Ska du ha råsaft? Det är så jävla kåt! Tja! Vad sa han? Kåt? Va? Jag, du står med barnen. Jag vet inte varför. Varför sa du? Jag tänkte att hon var det. Klockan är 3 på natten. Vi börjar om. Vi börjar om. Ja, okay. Ja, då ska vi se. Det var det en råsaft i dig här. Ja, tack. Kan jag slå mig ner? Okej. Okay. Vad sa du? Okej. Okay. Jag tycker du är otroligt fin. Ditt skägg är... Shit, vad tjockt det. Mm. Får jag bjuda på något att dricka? Ja, jag vill ha en tequila sunrise. Vill du ha en tequila sunrise? Säger man så? Är du det första, så här, vill du ha något att dricka? Ja, jag vill ha en tequila sunrise. Jag tänkte att hon gillar det. Är det Conchita Wurst? Mm. Alltså tänk vilket jävla skägg. Om du hade, alltså hade jag träffat en tjej med det skägget. Tänk vilket skägg, men tänk också vilken kuk. Ja. Okej. Det är inne på andra frågan. Nummer 4. Tjena kexet, står du där och smilar? Ja, jag kan inte ragga tyvärr. Det är därför jag är här. Hej, nummer 5. Det var bra svar. Men jag kör nog också utan ord, tänker jag. Jag gillar så här ögonkontakt i baren. Lång ögonkontakt. Så känner jag. Ett nappa 07. Kemin, tror jag. Och så tar vi snacket därifrån. Mm-hmm. Nummer 6. Det är absolut ingen raggningsreplik egentligen. För att det är alldeles för corny, tycker jag. Så det är ett litet rim. Rosor är röda, violer är blå. Om jag vill ha en Birkin, köper du den då? Oh. Nice, fick man en väska på köpet. Ja, nummer 7 då, jag kan köra raggningsreplik. Jag känner igen det. Birkin är pissdyra som Lojsan fick. Lojsan fick. Ja. Är det det? Väska för 400 000. Ja, men det är ändå charmigt. Till också säga. Det är bra, sätt man första dejt, Birkin. Jag känner igen dig, gick vi samma skola, för jag kan svära för att du och jag har kemi. Den var lite bra. Den var bra! Alltså typ så, jag har tappat mitt nummer, kan jag få ditt? Alltså, så. Men jag är nu också sån, jag har ingen riktig raggningsreplik, utan jag kör också mycket ögonkontakt. Kanske lite tråkigt sådär, men det verkar funka ändå. Eller inte. Vem åker? Vi känner ju Niklas, alltså, vem åker? Vet ni vad? Jag har tappat mitt nummer, kan jag få ditt? Men i alla fall, det är ju raggningsreplik. Fast är det lite smart ändå? Ja, den är jättebra. Det är en klassisk raggningsreplik. Mm. Jag tror 5:an åker. Ja, jag tror 5:an eller 1:an blir det. Jag tror att 5:an är för... De andra var lite så här, skrattiga. Hon var väldigt så här... Hon känns lite vuxen. Hon känns väldigt vuxen. Mm. Jag tror Niklas är ute efter något mer... Han gillar ju barn. Jag är här.
Jag tyckte de var bra, de flesta. Då skickade jag, jag kommer inte ihåg vilket nummer, jag tror det var 4 eller 5, men kexlinen. Nej, det är 4. Tja! Hej. Denise, trevligt! Du är namn, hälsa i början. Ja, det gör jag. Typiskt. Nästa gång kanske kex funkar. Vadå, ja det gör. Han ångrar sig. Han ångrar sig. Ja, han sa hur ja. Hur ser din dröm? Ja, men du. Oj, jävla snabba var där! Det kändes ändå som Niklas. Niklas brud. Samma hårfärg. Ja. Varför går allt så snabbt där? Det är så här, det är inte ens, de ställer ingen fråga så här, det är bara, ångrar du ditt val? Ja, hej! Jag tror det är nervositet. Ja, nervositet. Ja, de är bara därifrån. Sändemässigt. Lång, blond, 25 år, gillar att sporta, alltså så här, gymtorsk helst, jag gillar gymma. Jag gillar blonda killar, alltså jag är inte så här utseendes, alltså det spelar inte stor roll, men ja, lite längre. Blonda killar. Vet hon om att det är Niklas på andra sidan? Nej, men vi hade ju skrivit ut att killen är blond. Blond. Så hon, fördel. Ja. Smart tjej ändå ju. Då. Fina läppar och fina ögon. Det är viktigt. Okej, nummer 5. Skandinaviskt utseende. Gärna längre än mig. Jag är 1,71. Blåa ögon tycker jag är skandinaviskt utseende. Nummer 6. Det var lite... Femman har ju väldigt tydliga krav. Preferenser. Ja, det kan det vara därför hon är singel. Men man får ju tycka vad man vill, men jag menar, du är väldigt... Du begränsar väldigt ju... Väldigt specifikt. Du begränsar ju största delen av världen. Ja, men det känns som att hon har väldigt höga krav. Man känner igen där folk som är singlar som har för höga krav. De träffar aldrig någon. Träffar aldrig någon. Och sänka garden lite. Och apokatt. Rätt i njuren. Jag gillar långa killar, gärna över 1,90. Det är ett stort plus, men det är ingen dealbreaker. De får gärna ha brunt hår. Jag har blont hår själv, så tycker inte det är asexigt med någon som ser ut som mig. Typ blåa eller bruna ögon gillar jag också. Gärna bredaxlare. Det är också ett plus i kanten. Jag är inte så krassen, så att jag skulle vilja säga fina ögon för en bra bränna på sommaren. Tatueringar är nice. Det är den här klassiken. Jag är inte så kräsen, men gärna fina ögon. Bra pigment, tatueringar. Ja, exakt. Ja. Pengar, abs, bostad. Ja. Kan tänka sig att skippa samboavtal. 23 slag. Kontakter, ja just det, allt sånt. Ja, men, jag tror han kommer skicka Annie nu. Jag tror också nummer 6. Hon beskrev ju motsatten till Niklas. Ja. Jag tror att han gillar nummer 7. Jag brukar typ träffa korta killar faktiskt. Men alltså, det är ju nice om de är långa också. Men alltså, brunett eller blondin spelar typ ingen roll. Men gärna ljusa ögon är fint. Och gärna tatueringar. Ja, gärna lite längre kille. Typ helst. Inte under en 80. Fina ögon, gärna tatueringar och gärna bra klädstil också tycker jag är väldigt viktigt så att han kan klä sig. Hårfärg har väl mest blivit brunett, men ja, det är inte jätteviktigt. Vilket nummer var sista? Oj. Får jag säga en grej bara? Mm. När det kommer till det här med längd, så här, det finns ju ingen kille. Alltså skulle killar säga, ja men jag gillar långa tjejer. Mm. Då blir det ju mer diskriminerande mot tjejer än om en tjej säger om killar. Ja. Är ni med på vad jag menar där? Ja. Man ställer inte ett längdhetskrav på en tjej. Fattar ni? Nej. Men det görs på killar fan mig hela tiden. Ja, men det är väl den här grejen att killen inte ska vara kortare än tjejen, va? Det ser ju lite roligt ut. Ja, det gör det. Kanske. Ja, det tycker jag. Ja, men det kan ju inte, om en tjej är 1,90, ska hon bara träffa 2 meters killar då? Ja, exakt. Ja, tyvärr. Nej, jag ska, det spelar ingen roll. Men, ja, det löser så. Exakt. Nej, men jag tror att det är väldigt vanligt att tjejer inte vill att killen ska vara kortare än de. Ja, jag hade typ behövt ta anteckningar om jag skulle sitta där. Ja, ni gillade ju långa killar och det vet jag inte om jag får exposa, men jag är inte över 1,80 så det blir ett jävla problem här. Vad sa du? Du är inte så lång eller? Nej, jag är inte så lång, nej. Men det är okej, okay, det är okej. Okay. Du behöver inte vara så jättelång, bara du är längre än mig, okej? Okay? Vänta, vad var du? Jag är 1,70, nummer 1, jag är 1,70. Du kanske gräver din egen grav där. Eller jag skojar bara, det går bra med vad du än är. Vad är din typ? Vad min typ är? Ja. Jag har inte någon typ om de är blondiner eller brunetter eller rödhåriga eller vad som helst. Det spelar ingen roll för mig. Helst, eller jag, kortare än mig. Dock har jag ju träffat folk som är lika långa som mig, så det är inte jättefarligt. Men sen bara... Han var lite nervös! Nej, det är inte jättefarligt. Han är en nervös kille. Men du, hon verkar för skön nummer 1. Hon alltså. Det verkar helt otroligt. Ja. Hon var lite sen. Åh, jag kör det! Hon sprang, ja, det funkar. Jag såg henne, vet, för jag såg att hon sprang, alltså, sprang runt där överallt. Hon var sen, så hade sin väska, så sprang runt och tittade. Hon låter för jävla. Där är du! Ja, det låter, du får lägga med, det spelar ingen roll, då trycker jag på dig. Liksom det.
spontan rolig. Ja. Ja, om du inte har humor, då är det att jag vet inte om vi kommer klicka. Jag skickar nummer 9. Oh! Hej, hej! Hej, hey, Vilma. Hey. Trevligt, ångrar du ditt val? Ja, det gör. Okay. Är det något du verkligen inte vill göra i sängen? Ja, men... Nummer 1, ja. Det finns fast ganska mycket saker, men en sak som jag absolut inte kan göra är... det andra hålet. Absolut inte. Vad är det som händer? Oh, det här är lite jobbigt att se på. Vad fan är det som händer? Nej, jag behöver en kaffe, tror jag. Det här var ju... nu när hon sa att jag accepterar andra hålet. Jag får ta en kopp. Nej, men det är så... Jävlar vad sjukt. Det var Niklas som... Jag tror det var han som kom på den frågan. Ja. Det roliga var att dagen innan vi spelade in det här så... eller det var samma dag. Innan inspelningen så var vi på kontoret och gick igenom lite. Bara, fan, vi måste fråga. Så sa Niklas bara, det måste vara rått. Mm. Ja, vi måste skriva de sjukaste jävla frågorna. SM, alltså. Ja. Han grävde sin egna grav lite där. Ja, ska någon kopp? Ja, ska vi göra det? Ja. Då var vi tillbaka med en kopp i handen. Absolut inte, jag tycker det är jättonajs. Ja, det beror på lite vem det är med. Alltså så, om det är liksom någon man är bekväm med. Alltså det finns ju lite grejer man kanske inte vill göra med så någon man inte är det. Så att, ja, det beror på lite. Men ja, det är typ som du sa. Okej, nummer 5. Nej, men inget slagsmål. Inga slag tar jag gärna inte. Och ger inte heller. Kyss ändå rim, eller vadå? Ja, det hoppar jag gärna. Okej, nummer 6. Vad menar hon? Alltså smisk... Eller menar hon... Nej, men vissa kör ju jävligt hårt. Ja. Jo, men inget slagsmål. Nej, det hade varit helt sjukt ju. Du ligger med tjej. Ta en nacksving på henne. Nej, men det var ju rimligt. Ja, ja, ja. Okej, så stjärtsex och slagsmål på de första 3. Alltså rent spontant så tycker jag det känns lite obekvämt att besvara den här frågan. I och med att jag inte har sett det igen. Lite tidigt stadie. Men det finns saker jag inte gillar. Men det får du veta om du är så lyckligt lottad, tänker jag. Nummer 7 då. Bra, man får utforska det lite själv, men... anal skulle jag aldrig köra. Så. Anal? Ja, nej. Allt med fötter går bort. Ingen fotfetisch här. Nej, men det var, ja, det var spännande svar. Jag skickar nummer 6 hem. Aj, aj. Ja. Hej. Hej, Annie. Hej. Ångrar du dig? Ja, det gör. Men du, jag tänker så här, aj. Vänta nu. Au. Jag tänkte åkte att Niklas skulle vara hård, typ så här bara, ah, nej, jag ångrar mitt val hela tiden. Nu har han ju sagt han ångrar allihop förutom första. Ja, det var lite. Men Annie svarade ju bra ju. Annie svarade, men ja, det var ju så här, om du är lyckligt lottad för att se. Ja, lite men det var ju heller kanske inget rakt svar. För de andra var ju verkligen, det här gillar inte jag. Ja, är det så att Niklas kanske inte heller uppskattar stjärtsex då? Nej, vi sov ihop i Berlin ju. Just det. Ja. Fast då tog han ju med. Han som var på dig. Ja. Nej, det var ju vi som sov ihop då. Mm. Det är Oscar. Ja. Mm. Yes. Jag förstår det. Vem är ditt svenska frikort som någon kändis i Sverige eller liknande? Alltså jag känner... Hur många kommer säga Joel Kinnaman? Zlatan? Zlatan tror jag inte någon kommer säga. Tror du? Nej. Är han snygg? Alltså jag tror inte man tänker på Zlatan. Jo, med det är många som jag tror. Det tror man det? Ja, det tror jag. Det är nog många. Joel Kinnaman, Zlatan eller Persson. Tror du det? Någon av de tre kommer. Jag tror det är någon av Skarsgårdarna. Bill Skarsgård kan det vara någon som säger. Ful, Bill inte Bill ful. Kan det vara. Ja. Det tror jag också någon säger. Ja, det tror jag också. Jag är lojal, så det finns ingen frikort för mig faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Men eftersom jag är singel så skulle jag säga Victor Lixell är ju trevlig. Så. Mm. Om du ja, nummer 2 är jag. Jag har 1 och han heter Oliver Strige. Nej men, va? Strige? Va? Är det Filip Strige? Vad skojar du med mig? Vad i helvete? Men vänta nu här, inte det lite för rimligt? Eller så här, inte det lite jo, men, för nära? Jo, alltså. Hon är ju från Göteborg. Men vi pratade om Zlatan, Bill Skarsgård och... Strige? Ja, men det är roligt att båda två, Victor är från Göteborg och Strige är från Göteborg. De har sina frikort i samma stad. I samma stad, ja. Det är iskallt ju. Men Oliver Strige får vi ändå säga att vi känner väldigt, väldigt bra. Ja, ja. Ja. Ja, det var lite roligt att han kom på tal. Ja, det var ju lite... Ja. Men han är ju inte ful, han är skitsnygg. Ja, verkligen. Det är inte konstigt. Men också väldigt upptagen. Ja. Mm. Så där skete det sig. Okej, nummer 5. Danny Saucedo, han är fin att titta på. Fattar. Jag skulle heller inte köra frikort, tror jag. Kinnaman. Men Joel Kinnaman. Nu bor inte han i och för sig i Sverige, men han är ju svensk. Så att, 8. Mm. Benjamin Ingrosso. Oj, ja, självklart. Va? Jo, Katti. Vem är ditt frikort? Skämtar mitt frikort, Bianca Ingrosso då.
Då matchar vi lite. Okej. Okay. Jag väljer Bianca. Att skicka hem... Jag tror det var nummer 5. Danny Saucedo. Nej, jag skickar hem 2 då. Eller, ja, den innan. Okej. Okay. Nej. Han bytte. Ångrar du dig? Nej, det gör jag inte. Nej, men nej, vi orkar inte det där! Okej. Okay. Nej, men... Alla är jättefina och söta. Och chitchat. Ja, men jag tycker att alla är jättefina. Men också. Men det är klart att Niklas måste vara. Han måste vara ärlig. Inte att han ångrar sig till aldrig. Nej, det är klart. Nej. Men fan. Man får lite ont i hjärtat. Nej, kolla hennes min. Hon är sån ledsen gubbe. Nej, nej. Blir hon ledsen där? Nej, ja. Vilken är din favoritkroppsdel hos en partner? Det är klart att hjärtat är det viktigaste för mig. Men annars att kolla på utan liksom ansikte kuken. Då så skulle jag säga mage eller rygg. Oj, nummer 5. Ölmage. Svårt. Väljer man inte ansikte så får det kanske bli händer, armar och händer. Ja, jag är typ samma här, om man får säga ansikte då, det är det första man ser, så är det väl händer eller rygg, tror jag. Nummer 8. Alltså jag vet inte, vi sa ju inte att man inte fick se ansikte, så jag kommer säga ögon och händer, tror jag. Det var rätt raka svar. Vilken är din favorit på en tjej då? Min favoritkroppsdel, jag är svag för fina ben, skulle jag säga. Mm. Sa lena ben? Nej, fina. Jag kommer tyvärr skicka hem nummer 5. Jag är svag för lena ben. Hej, Ellen. Hej. Ångrar du ditt val? Nej, du gör inte. Okay. Niklas! Vad är din fetisch? 3 kvar nu. Om man nu har någon. Mm. Alltså, nummer 1 här. Helt ärligt, jag har ingen fetisch faktiskt. Men jag kan tycka det är väldigt nice när man ligger i sängen och någon ligger bak och andas på nacken. Men det är ingen fetisch. Jag har ingen. Alltså, jag har inte heller. Nej, kolla hit. Nej, det var nice. Eller någon fetisch, nummer 7 förresten. Men om jag måste säga någonting så skulle jag säga typ den killen är bra på att ta kommando och har lite bra självförtroende. Nu sa du disken, säger jag till dig! Och sen så... Och efter det lagar du mat, eller? Och sen kan vi göra det nu. Sen hoppar vi i kammaren. Lite smått hybris kanske. Nummer 8. Oh my God, mina elever kommer att se det här. Om man är lite hårdhänt kanske. Ja, men vad fan, varför kollar du in i kameran så? När du sa, är hon lärare? Kolla mina elever på det här, lite hårdhänt kanske. Ja, men, hon är väl inte förskolepedagog? Nej, det vet jag inte. Nej, men hon är lärare, vet du. Okej, okay, går igång på det här då. Det var lite väl hårt. Ja. Nej, inte så hårt. Är du med? Fan, jag glömde Niklas missig. Du så. Alltså. Fan, vad nice. Shit. Jag fastnar ju så mycket för den. Det här är ju jäkligt svårt. Men jag skickar hem... Chansar nu? Ja, flåsandet i nacken där. Skicka hem då. 1. Flåsandet i nacken. Okej. Okay. Hej. Hej. Pamela. Hej. Ångrar du dig? Ja, det gör jag. Vi ses säkert någon annan dag. Det gör vi säkert. Okej, vad krävs för att dina föräldrar... Ta henne! Det gör vi säkert! Han är en liten gullebike! Ta henne, skrika. Ta henne! Och ingen är nycklar! Okej, vad krävs för att dina föräldrar ska tycka om mig? Okej, nummer 7 då. Alltså jag tror inte att det är värsta det. Du behandlar mig bra, har ett bra jobb typ. Pappa är så. Bra jobb. För mig så är typ viktigast mina brorsöner. Om de tycker om dig eller inte. Och är du bra med barn så går du ju hem liksom. Fint svar. Mm. Men min mamma, hon är jätterätt så att, och pappa är jätte... Alltså humor, typ. Men det viktigaste är att du, typ, mina syskon tycker om dig. Brorsen vill ha barn, tror hon sa. Eller jag hörde någonting med brorsen och vill ha barn. Jag vet inte hur du ser ut. Vill ha barn, jag vet inte hur du ser ut. Han tolkar fel, han tänkte att han sa. Han har inte hört henne. Nej, det ekade lite här rummet, sa du. Vill ha barn, jag vet fan hur du ser ut. Som att det är det som är problemet, då känner du inte bara. Hon pratar ju bara om att, vad fel det blev. Brorson. Ja. För mig är det typ viktigast om mina brorsbarn, alltså brorsöner, tycker om dig. För de, jag umgås mycket med dem. Och de är en väldigt stor del i min familj liksom. Okej, så du är en familjekär människa?
Ja. Ja, det är viktigt. Det är bra. Och första, vad sa du igen? Jag sa att min pappa gillar en kille med bra humor. Min mamma är ganska lätt att ta oss med och... Hon ändrar ju nu! Sa hon det? Nej, nej. Det. Hon sa att pappa skulle ha bra jobb. Men, ja, exakt. Ja. Nej, inte så bra jobb och behandla mig med respekt. Så. Ja, och nu bara... Och nu, bara för att hon ändrar av familj. Ja, humor, mamma... Ja, eller... mamma och alltså att alla är sams och trygga i familjen. Ja. Och att du gillar brors barn. Hon har inga brors barn. Jag är lite familjetjej så. Ja, exakt. Ändrar helt och hållet. Och jag älskar verkligen korta, blonda killar. Ja. Ja, sen glömde han, men jag är hundar så det är ju viktigt att de tycker om mera. När de är snälla. Så att hur många då? Men jag vet, vi tar. Min hund är precis under hans byxor. Ja, vovven är viktigast. Ja. Nej, men jag har gjort mitt val. Jag skickar hem hundarna där, alltså nummer 7 där. Ja. Han vill inte ha hundar. Jag gillar ju katter. Yes. Hej, hey. Palla, ångrar du dig? Nej. Hon blev lite chockad. Hon kunde inte ta det. Ångrar dig? Nej. Vad hände där? Vad som hände? Han sa att han inte ångrar sig. Hon blev chockad. Såg du inte ens nu? Det måste spola tillbaka. Ta om det igen. Vad fan hände där? Hej. Hey. Palla. Ångrar dig? Nej. Jag springer. Ångrar dig? Nej. Hon kunde inte ta det. Jävlar. Det var, hon förväntade sig att han skulle säga ja kanske. Mm. Ja, det är bara en kvar. Nej. Du har en vinnare. Det var inte bra av. Va? Men gud, det är så big reveal nu. Då har jag ju bara en kvar då, så... Och han är röd, ja. Niklas. Vi får la se vem det är. Hej! Hej, hey. Jag heter jag. Hej. Jag är jättegärna. Jag var så nervös, jag tror jag ska jobba idag. Alltså, jag är typ helt skakis. Niklas visste ju inte att han skulle... Han trodde att det var någon annan kille som skulle... Ja, jag ringer upp för någon Andreas. För fan. Du gick verkligen så här och jag bara, för fan vad otroligt. Ja, men det var för Lukas och bara, ska inte kolla på tjejerna? Jag bara, varför ska jag inte kolla på tjejerna? Jag sa när du gick. Ja, okej. Okay. Kolla. Våra anställda får nämligen, de får inte kolla på brudar. Men vad heter du igen? Angelica. Vart var du från? Alingsås. Alingsås. Hur gammal är du? Jag är 22. Okej. Okay. Och du är? 24. Fyller 25. Ja, för de sa lite olika åldrar. Jag vet, men det... 26, 25, ja. 4. De försökte lura mig bara. Mm. Och jag lurade, alltså jag blev ju lurad. Du lurades. Är det vi som gör outro idag? Ja. Ja, du kan göra outro. Tack för att ni tittade. Ha det så bra. Nu blir det dates typ. En kvar. Och henne måste du gifta dig med. Ja. Yeah.